Så, Niklas Benson hinner dit precis på ritsen. Grattis. Tack så mycket. Ja, det var hårt mål. Ja, han tvekade lite när han fick huvudet först. Han svarade. Ja, det är en pigg 12-åring vi har framför oss. Ja, det är bra gjort att ha dem i sån här författning, de är 12 år tycker jag. Hade du någon förhoppning när du åkte ut till start? Nej, jag kanske har aldrig gått ett lopp på 2100 meter, så plankan och pengar så är jag nöjd. Ja, hur ser det ut för Niklas Benson när du inte sitter bakom en häst? Då sätter jag upp markiser och persienner och andra solskydd. Det låter bra. Kommer du tillbaka på lördag, V75? Nej, jag har ingen körare då. Grattis till dig i alla fall. Tack så jättemycket.